Tack så hemskt mycket. Där tog vi steget då från mänskliga svårigheter till mänskliga möjligheter. Det var en låt om hopp och tröst. Och steget därifrån är inte så långt till övermänskliga möjligheter och fullständiga rättigheter. Vi ska tala i tunga och vi ska snacka religion, det förstår ni redan. Det har varit ett bombardemang nu av nya låtar från nya skivan och massa nya texter och sådär. Så att under våren har folk fått önska då en låt eller en dikt eller ett skämt då på hemsidan. Och väldigt ofta har folk då skickat mejl där de önskar då en grej som är både en låt och en dikt och ett skämt på samma gång. Som en kinderägg ungefär då. Så det här blir något spännande, något med choklad, något man kan leka med helt enkelt då. Och det verkar finnas ett uppdämt behov av att prata om religion, så jag tänkte vi skulle göra det då. Och vi tänkte bjuda på en liten upppimpad deluxe-version av den här lilla grejen då. Så slå på New Age-maskinen då, så får vi ännu mer religionsstämning. Man kan bli väldigt avundsjuk när det gäller religioner och sådär. Hinduisterna har massa färgglada målningar och gudar med åtta armar och sådär. Det verkar skitroligt att vara hinduist. Så blir man avundsjuk på dem. Buddhisterna, de har sin meditation och sitt lugn och kan meditera. De allra flesta buddhister kan också levitera, alltså lyfta lite lätt från stolen. Verkar jättekul att vara buddhist. Blir man avundsjuk på dem. Muslimerna, de har en sån härlig fest när Ramadan tar slut. Man får trycka i sig massa goda grejer och verkar skitkul att vara muslim. Och så blir man avundsjuk på dem också. Och judar, de har massa roliga ståuppkomiker, så de är kul hela tiden på grund av det då. Så att det är lätt att bli avundsjuk på dem med. Och så de kristna, de har kanske det roligaste av allt då, och det finns inom kristendomen, gospeln och tv-pastorn som fenomen då. Det kan man bli avundsjuk på. Och ateisterna, de har också skitkul. De tror inte på någonting som är skitkul hela livet, för att de inte tror på någonting, som man blir avundsjuk på dem med. De det är synd om, det är alla stackars agnostiker. Alltså de som varken tror att Gud finns eller inte, man kan inte veta. De har ingen New Age-maskin. De har inga gudar med åtta armar. De har inga färgglada målningar. De har ingen gospel och framförallt de har ingen tv-pastor, de stackarna då. De får gå några meter efter och säga, jag vet inte, ingen aning. Sådär. Det verkar ju skittråkigt vara agnostiker. Så vi tänkte då bjussa alla stackars agnostiker då på en riktig gospel. Vi tänkte vara alla stackars agnostikers tv-pastor då. Vi har tagit det på våra axlar. Så jag knäpper tv-pastors kavajen. Och ni, kära publik, ni är den agnostiska församlingen. Så bara känn hur härligt det är och ge er hän åt att inte ha en jävla aning då överhuvudtaget. Och Kanton, take it away. Om man ska sammanfatta skapelsen med en enda line. Kanske inte så intelligent, men en jävligt bra design. Vem skapade bergen och vem skapade haven? Vem skapade vaggan och vem skapade graven? Vem skapade inlandsisen och rullstensåsen? Och framförallt, vem skapade falafel med den blandade såsen? Vem skapade rum och vem skapade tid? Vem skapade självaste Björn Ranelid? Vem vet inte du och vem vet inte jag? Vi vet ingenting nu, vi vet inget idag. Vem gav fisken gälen? Vem gav fågeln vingen? Vem gav människan själen, handen, foten? Ingen som vet på hela vår planet. Och det är stort att ingen vet. Det är skönt att sväva runt i ovisshet. Det är härligt att ha en liten hemlighet. För visst gör det ont när ovissheten brister. Varför skulle annars själva tvivlet tveka? Visshet vissnar och det vissnar tills vi mister lusten att söka och leka. Jag tvekar passionerat, jag tvivlar allt jag kan. Jag sticker ut min haka och säger jag vet det fan. När det är stort att inte veta och inte ha någon koll och inte låta det man inte vet spela någon roll. Jag står här helt fri och helt tomhänt i ett fantastiskt agnostiskt halleluja moment. Det finns ingen som sett någon som styr eller ställer, varken Gud eller inte, varken eller. Jag vet, jag är en jävla röv. Det där snodde jag från Gunnar Ekelöf. Tänk om det händer något efter döden. Tänk om det inte gör det. Tänk om det händer något före döden. Och det gör det. Och ingen ordning i vårt vimmel. Och ingen
Hela församlingen klappar, sjunger, känner härligt dig och vet det. Och ingen, ordning i vårt vimmel. Oh no, oh Lord. Och ingen, ordning om någon himmel. Vem gav mig missionen att rätta till tingen? Vem gav mig inspiration till detta? Ingen, vad jag vet, men jag vet ju inte det. Det är det som är grejen med agnosticitet. För inget kan gå galet, vi hoppar över valet. Vi lever kvar i skalet, varken hackat eller malet. Jag har ingen aning, ingen husning. Känn ovisshetens frälsning och berusning. Och ingen, ordning i vårt vimmel. Aning om någon himmel. Det kommer som en agnostisk uppenbarelse. Det skönhet var en förvirrad varelse. Som en blick från klar himmel. Inga klara svar som skimmer. Det är ett levande vimmel. Och så mycket världen rymmer. Varje ögonblick en evighet. Varje insekt en stor profet. Varje litet hörn en egen oändlighet. Icke sa Nicke och Itche sa Nietzsche. Jag säger kanske och skiter i vilket. För Gud är död sa Nietzsche och det är Nietzsche med. Och jag som säger så kommer också en dag bli det. För den som sa det, han var det. Och det är bra det. Och ingen, ordning i vårt vimmel. Samling klappar, känner härligt, jag inte veta. Och ingen ordning i vårt vimmel. Oh no, oh no. Och ingen ordning om någon himmel. Halleluja, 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 halleluja. Jag ska putta dig, halleluja, halleluja, halleluja. Ingen ordning i vårt vimmel. Oh no, oh no. Och ingen.